السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Mina dyrbara syskon, med inledning på det nya året så är det olika händelser som har hänt inom den islamiska världen och inom den muslimska tiden om man går tillbaka. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, han kom in till Medina och såg att judarna i Medina brukade fasta den tionde av Muharram, den tionde dagen av den första månaden av den arabiska kalendern. Då frågade han, varför fastar de den här dagen? Då sa de, jo, sannoliken så befriade Allah subhanahu wa ta'ala Musa alaihi salam och sitt folk ifrån Farao, från Egypterna. Så det är därför vi tackar Allah subhanahu wa ta'ala och fastar den dagen. Då sa det profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannoliken så har vi mer rättighet med Mose än vad de har. Jag kommer att fasta den och ni ska se till att fasta den. Så profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam beordrade följeslagarna att fasta den, plus att han utökade att han fastade en dag innan eller en dag efter kan man göra, bara för att inte göra likadant som de gjorde bokens folk innan. Så den här dagen firar man enbart, man tänker enbart på att fasta till Allah subhanahu wa ta'ala, tacka Allah subhanahu wa ta'ala vad han gjorde med Musa alaihi salam, tacka Allah subhanahu wa ta'ala, och då får man förlåtelse som profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger, ahtasibu, eller alltså jag räknar med att Allah subhanahu wa ta'ala ska ge förlåtelse för ett helt föregående år. Så nästa torsdag inshallah, mina dyrbara syskon, se till att fasta. Om du fastar onsdag med torsdag eller om du fastar torsdag plus fredag, så är det bara ett positivt. Jazakallahu khair, barakallahu fikum, ahsana ilaykum, assalamu alaikum.